Eh, 3324 för matte 2b, matte 2bc och matte 2a 3180 och matte 2c är 3306. Eh, Okej, okay. eh, punkten 3 i ligger lika långt från origo som från punkten 24. Vi ska börja med 24 först. Där. Så, hoppas att ni ser den. Sen 3 i säger vi, så att inte exakt då. Det ska vara lika långt. Om, om vi tar den här, den där, de ska vara lika långa enligt här. Här är två, fyra och den här är tre. Så, de ska vara lika långa så att vi kallar den ett, D1 och D2. Så det ska vara D1 är lika med D2. Vi ska först ta D1, ruten ur är x först. Vad får vi? 2 minus 3 i e kvadrat plus 4 minus i e. i e kvadrat. Och sen d2. D2. Har vi x först. Så so, 3 minus 0. Alltså går igenom Rigo. Adderar med y 0 i kvadrat. Om vi får kvadrera båda led, så får vi är, negativ 1, så 1 där. Negativ 1 i kvadrat plus är, 4 minus y i, i kvadrat är lika med 3 i kvadrat plus i minus 0, är det är i, i kvadrat. Okej, okay, det är plus 4 i 16 är minus 8 i plus i upphöjt till 2 är lika med 9 plus i upphöjt till 2. Minus i där upphöjt till 2 minus i upphöjt till 2 så får vi 0 där den är noll också. Och sen har vi negativ 17 där, negativ 17. Så har vi negativ 8i, är lika med negativ 8. Ha, 9 minus 17, ja 8. Dividerar vi med negativ 8, så i är lika med negativ äh, Positiv 1, förlåt. Positiv 1 ska det vara. Negativ och negativ 1, positiv. Och Då har jag gjort fel här nu då, det ska vara där, det ska vara där och där. Då är de lika långa.